Tjena! Filip Örnekrans heter jag. Jag är bössmakare sedan många år och aktiv jägare. Jobbat med jakt och vapen sedan ungefär 30 år tillbaka. Jag har valt att bosätta mig i Jämtland där man har tillgång till fjällen och jakten där. Med tiden så har kärleken till fjällen bara vuxit sig starkare. Och nu sitter jag här mitt i norska fjällen på renjakt. Vildren i Norge och det blir inte bättre än så här. Ja, nu ska vi till Norge och jaga ren och då måste man ju tulla in bössan. Men det här kommer gå fort, så vi är snart på väg igen. Där har du papper. Så det är vi. Ja, det ska bli kul. Ja, det är gott. Ni kanske funderar på varför Jompen inte sitter här och kör den här bilen på väg mot den här fantastiska upplevelsen. Men det är helt enkelt så att Jompen har inte muskler nog för det här. Han är inte tränad för att ta sig upp på de här fantastiska bergen. Vi kommer jaga mellan 1400 och 1900 meters höjd. Vi kommer ligga i tält. Det kommer vara kallt, det kommer blåsa, vi kommer ha tufft fjällväder. Och skjuter vi någonting, då kommer vi få bära allting ut. 55 kilo på ryggen. Det kräver sin man. Tyvärr Jompen. Träna till nästa år så får du haka på. Gott att se dig. Tack för sist. Tack för sist. Det var ett bra tag sedan nu. Tiden går. Åren tar ut sin rätt som man sa. Fast inte på dig. Fan, du sprek. Ja, det är nog lite ute i jakta så jag har fått bort det värsta. Ja, bra. Då får du ta med oss på en lidelseresa kanske. Ja, ska det. Gott. Så, ja, välkommen till mitt rike. Ja. Först ska vi ha en kväll inomhus då, äta gott och dricka gott och fylla upp lagren. Ja, det kan behövas. Att sätta på högst upp på toppen där, ja. Den toppen som är akkurat under där nu, den är 1100 meter. Och där var det snö igår. Ny snö. Så sån här nu är jag så vitt över 600. Så det är rätt. Vi kommer ju till att jakta från 1200 och uppöver. Och upp i, vi kan ändå uppe på 2000. Alltså, jag är ju van att gå till fjälls liksom, och jag är van att bära, men det här är ju någonting annat. Ja. Det är ju en jävla skillnad på fjällen här och hemma. Så att, ja, det ska bli en god utmaning. Vi ska lägga plan på det ikväll då, och ta ändå avgörelsen i morgon tidig. Men slå ut på kartet, vänta på besked från någon som var uppe i fjällen nu. Ja. Och då blir det en del timmar gånger. Ja. Men det är väldigt fina terräng alltså. Ja. Otroligt ville. Vi ska ju jakta i Snöhätta öst fjällområde. Men vi kan inte se själva Snöhätta. Ja. Vi ser inte den. Jo, vi ser den. Ja, vi kommer ja, att gå helt in så vi ser den, och den är mitt inne i hjärtat på terrängen. Ja, häftigt. Nu är vi hemma hos Helge. Jag har fått order om att packa upp alla grejerna för att han vill se över min packning. Jag tycker ju faktiskt att den är tung, men det kanske har sina orsaker. Helge, du som är proffs på det här, alltså, jag har ju tagit med mig nu, jag har ju förstärkningskläder, jag sovsäck, jag har tält och alltså de viktiga grejerna. Vad tycker du? Vilka kläder har du tänkt att jakta med då? Liksom, som jag har tänkt mig, det är ju att få jaga i det här. Liksom. För det är bomullsbrallor, de andas bra, de är sköna att gå i och så. Men nackdelen är kanske att jag måste ha regnbyxor i tillägg. Men jag gillar ju liksom den här typen av kläder. Jag personligen vill ha kommit att vara kun en skallbeklädning. Och selv om det är lite mindre behagligt att gå i när det är varmt,
så er du fortsatt rustet til all vær. Du tåler hard vind, du tåler regn, du tåler å vade over elve, for vade over elve kommer vi til å gjøre. Så skal du gå i bomull, møter du da dårlig vær, så må du jo ha en regnbukse. Ja. Til hodelykten så vil jeg bare tatt den beste. Og du har jo 8 batteri. Det har du ikke behov for. Du tar de batteriene som er i hodelykta, sørger for at du har friske nye batteri, og så har du med en reserve. Du ser jo, det er jo 4 par handsker her. Ja, men alltså tumvant är ju skönt om det blir snö och sådär. Ja, men hva er det beste paret? Hvilket par er det som tåler vind og som heller varmt nok? Ja, da tar du kun dem og dropper dem. De skal bort. Ja, de veger ikke mye, og de her eller veger ikke mye. Men det er veldig mye volum her. Husk på, vi skal jo skyte flere rener, og her tar jo opp plass til kjøtt. Ja, det är sant. Det här är hörselsvärn för skyting. Nej, alltså du vet, det är ett tält om det blåser hårt, det är så jävla skönt. Man kan ligga och bara lyssna på musik eller ha. Men alltså de är ju skitsköna, det tar bort massa ljud och så. Så här ska bort. Ska de bort? Okej. Okej, då tar vi bort dem. Men sen har jag köket liksom. Det här är ju torrmat, det är ju beräknat för 5 dagar. Och sen är det frukost och lite bröd och lite extra liksom bars och lite olika prylar. Vad säger du där då? Här har du tänkt väldigt rätt. Princippet at vi bär inte väske. Väske det finner vi i fjället. Det är ju reneste vattnet som finnes i Skandinavia, säkert uppe där. Så det är tørrmat, helt perfekt, samme bara, mycket energi, det är komprimerat, så det är tommel upp för hvordan du har pakket där. Ja, men perfekt. Har du 2 knivar med det? Nej, alltså jag har 3. Du har 3 knivar med det? Jajamän, jag har ju den här också. Den måste man ju ha. Bra att ha den nice to haves. Nice to haves, det droppes på reinsjakt. Det är must haves, vi tänker. Ja, men då väljer jag ju faktiskt bara den här. Den är lättast och den är buköppnare och den är en bra föråkning. Liggunderlag och så 2 stycken underställströjor. Ja, det är bra. Och så en förstärkningsjacka. Det är bra. Här har jag första förbandskit. Jag har skavsårsplåster. Jag har något som vi kallar det för snögg. Det är en vulkande kompressfunktion. Jag har blodstoppare och jag har extra tändstickor, jag har kompass, jag har lite sårtejp och jag har huvudvärkstabletter. Jag har också lite magtabletter, för det kan bli, av den här torrmaten kan man bli lite halvknepig. Intimservetter, det kör jag istället för toapapper. Det här är extremt mycket trevligare, lättare att hålla schysst hygien och inte så strävt som vanligt toapapper. Det tar heller inte så mycket plats. Det är ett riktigt jägartips om man ska ligga ute länge. Så intimservetter. Det här får jag alltså inte ha med mig. Men är du helt säker nu på att jag inte får ha de här? Jag har aldrig varit säker på något i mitt liv. Ja, okej. Ja, men då är vi äntligen på väg. Men du, vi går ju i den riktningen. Ja. Men hur långt har vi dit vi tänker att vi ska slå läger liksom? Nej, idag kommer vi till att gå cirka 8 kilometer för vi slår upp tälta. För nu för övergångsperioden startar så må vi in dit för att vara på lovlig jaktterräng. Ja. Efter att övergångsperioden startar så har vi ju möjligheten till. Då kunde vi egentligen jakta härifrån från Bjelland. Ja. Men för att komma oss in dit nu så är det 8 kilometer och lite osäker på antal höjdemeter, men det är någon 100 höjdemeter då. Några 100 höjdmeter, ja. Så 2,5 timmars gånger med full upppassning. Ja. Hänger den gott? Så sjukt gott fjällvatten. Inom ryggen där. Och då är det fjällryggen som är rätt bakom på något vattnet. Där. Ja, precis. Där. Ja, men det är ju den man ser till höger där. Ja, och så går det då mot det högsta vita. Ja, så att gränsen då går längs där.
Så vi ska upp på andra sidan den? Ja, på insidan. När vi är slik att vi har det fjället där sån, då är vi på gränsen. Okej. Men det är toppen där då, som vi ska slå tält på. Ja, inunder för att säga så. Ja. Vi siktar mot den så ser vi hur det går. Ja. Den där kryssar är allt för högt upp, vet du. Ja. Ja, här du må kryssa. Ja. Så det är helt magiskt. Det här är paradiset för en fjälljägare, det kan jag verkligen säga. Vi fick en lättare vandring in faktiskt än vad jag trodde, men vi ska bort över fjällen där. Och som ni ser så är det allt annat än lätt terräng. Alltså det här är någonting ni kommer få se oss göra mycket under den här turen. Kikaren är fjälljägarens absolut bästa vän. Utan den så är det fruktansvärt svårt att hitta någonting överhuvudtaget egentligen. Man ska ha tur och se med blotta ögat. Så ja, en bra kikare, det är ett måste. Tack. Nu har vi alltså kommit in i jaktområdet. Gränsen går här en bit nedanför oss. Så nu är vi inne på lovlig terräng. Så hittar vi nu rätt djur här inne. Ja, då får vi skjuta helt enkelt. Och vi har fått en del intressanta rapporter på väg ut. Det är inte så mycket djur verkar det i det här området. Men det har setts 3 bockar. Riktigt stora fina, och vi har ju ett frikort som ger rätt att skjuta en stor bock. Så vi har god förhoppning på det. Sen är vinden sydlig och ska ligga sydlig de närmaste dagarna, och en sån huvudregel är att renen vill gå mot vinden. Och så vi räknar helt enkelt med att renen kommer röra sig mot det här området nu när vinden ligger som den gör. The magic hour, the blue hour. Nå är det ju lättaste lyset att uppdaga med. Väldigt många rensjägare ger upp för tidigt och drar hem. Men det inte lyset här, det är deciderat lättast att uppdaga dem. Det lave kvällssola ger både en sån glans i pelsen, och skyggene avslöjar mycket lättare bevägelser. Så nu jaktar vi i vart fall en timme till, och så är det bara att slå upp tältet och restituera sig. Klar för en ny dag. Men har du någon speciell tid på dygnet när du liksom verkligen tycker det är bäst att jaga? Ja, det är förmiddag och kväll då. Alltså det är ju... Jag jaktar hela dagen, det är det. Men jag tar också en paus. Jag kan ju fort ta en blund mitt på dagen och så att det är fint nog vär och varmt nog till det. Men regnen är huvudsakligen mer i ro mitt på dagen. Och regnen är som troll i aska, så du kan se utover till mig flate som det här nu. Och bara nej, det är inte något dyr här. Plötsligt så kan jag duka upp en flock på 20 styck som kanske har låg i ro, rätt bak en liten förhöjning. Och... Ja, det behövs ju inte mycket för att man inte ska se dem. Nej, långt därifrån. Och i vart fall hvis det är bara snack om en liten grupp då. Och så är det 100 regn eller mer, så är det lättare uppdag. Men själv dem, när de ligger i ro, kan vara väldigt gott kamouflerat. Alltså. Det är ett dyr som har fört evolution gott. Ja, de har ju en färg som det smälter in fantastiskt i den här terrängen och färgerna här. Så att det, ja. Och även om det ser, landskapet nedanför oss ser ju väldigt platt ut, men man ser ju nu framförallt i det här låga ljuset så ser man ju
tydligt alla små dalar och små kullar som det faktiskt är. Ja. Så att det är mycket att gömma sig i. Ja. Det har varit en lång första dag. Vi har fått köra mycket bil för att komma runt i rätt område som vi har tänkt oss. Och en lång vandring upp. När vi hade gått 8 kilometer då trodde jag att vi var framme där vi skulle ha lägerplatsen. Sen har vi gått 4 timmar till. Alltså, det har slitit. Det ska bli så sjukt skönt att få krypa in i tältet och ner i sovsäcken efter en värmande middag. Temperaturen har sjunkit rejält så fort solen försvann. Vi har haft en fantastiskt varm och skön dag. Men nu är det kallt. Vi kommer ha minusgrader i natt. Så vi vet att det finns djur i det här området. Men de stora flockarna är inte här. Men vi har god tro på att det kommer komma in djur norrifrån och öst ifrån. Så en härlig tältplats mitt i den norska fjällvärlden. Där satt den. Nu ska det bli gott med käk. Jag är så sjukt hungrig. Jag har gått så jävla långt idag. Alltså fan. Det är första dagen. Jag ska palla 4 dagar till. Den jävla norska fjällheten Helge alltså. Han kommer ju ta död på mig innan det här är över. Alltså så sjukt mysigt. Vi har hittat en fantastisk tältplats. Vi har vatten nära. Vi har en platt bra backe där tältet står på. Det är ett magiskt tält. Alltså det är så bra så till och med Jompen skulle nog klara av att flagga här uppe i natt. Vi är på väg över mot Renarnas dal i söder. Det ligger en myskog så här på den där meter ifrån oss.